Hur stor andel av länen hade en odlingsareal som uppfattade 1000 hektar eller mer? Då får jag ta och räkna dem som har en odlingsareal som är 1000 eller mer. Det är 1, 2, 3, 4, 5 och så skriver jag 5. där. Och så sen ska jag tala om alla. då. Det blir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21. Och 5 genom 21, det är ju väldigt nära 5 delat med 20. Och 5 delat med 20, det är en fjärdedel. Alltså 25%. Så då identifiera någonting som ligger nära 25% och det är B. Så mitt B-alternativ är det korrekta.